Ja, välkomna till den här pressträffen. Jag som säger det, jag heter Susanne Eberstein och jag är ordförande i Riksbanksfullmäktige. Och med mig här idag så har jag Mikael Lundholm som är vice ordförande i Riksbanksfullmäktige och sen har jag vår nya direktionsledamot Henry Olsson. Jag är glad idag för att få presentera Henry Olsson som ny ledamot i Riksbankens direktion och jag vill också påpeka att vi har varit eniga i vårt beslut. Professor Henry Olsson har en gedigen akademisk bakgrund och är som sagt idag professor vid Uppsala universitet. Och Henry börjar vid Riksbanken den 12 januari och deltar därmed också i nästa penningpolitiska möte. Det har varit viktigt att precis som tidigare ha en öppen process inom fullmäktige där alla har kunnat lämna förslag på namn. Och vi har också fått namnförslag utifrån förstås, för det är många som har deltagit väldigt intresserat i det här arbetet. Mikael, varsågod. Ja, tack. Ja, givet de här namnförslagen då, som har kommit in så har vi haft diskussioner i fullmäktigegruppen. Och vi har Susanne och sin sida med Socialdemokraterna och Miljöpartiet och jag med allianspartierna har då kommit fram till gemensamt att det här har så att säga lett fram till en handfull personer som vi närmare har tittat på. När vi har gått igenom de personerna så har vi kommit fram till att Henry Olsson är den bästa kandidaten. Igår på eftermiddagen så hade hela fullmäktige då möjlighet att ställa frågor till Henry Olsson och idag på morgonen så har fullmäktige fattat sitt beslut, enhälliga beslut att utse honom. Vi tycker det är viktigt att det finns så att säga, en bredd i direktionen, att det finns olika erfarenheter, olika kunskaper, att det finns erfarenheter från olika områden och den här gången så har vi tyckt att det har varit värdefullt för direktionen då att ha en person med Henrys erfarenhet när det gäller forskning kring arbetsmarknad, lönebildning och skatter. Ja, och jag vill då berätta lite grann om själva utnämningsprocessen. Och vi har följt den praxis som vi har sedan tidigare. Att det här är inte en öppen process för allmänheten utan den sker inom fullmäktige. Vi har också tyckt att det har varit väldigt viktigt att vi är eniga. Det stärker direktionsledamoten i hans arbete att han har ett enigt fullmäktige bakom sig. Vi är också osäkra på om det verkligen skulle kunna bli en bra process om den hade varit helt öppen. Och det kan jag säga då med erfarenheter från andra områden där det har varit öppna processer. Och vi kanske har gått miste om kandidater för att det har varit för öppet. Sen är det naturligtvis intressant att vi har valt en man. Det finns många som frågar efter flera kvinnor. Och det har ju varit 3-3 tidigare, men nu blir det då 4-2 och vi tycker att det är en acceptabel nivå när det gäller jämställdheten. Och jag kan ju också påminna då att jag som första Riksbanksfullmäktiges ordförande är kvinna. Det har ju inte hänt tidigare. Så att vi tycker att det är en acceptabel situation ur jämställdhetssynpunkt att vi har 4 män och 2 kvinnor. Och nu ger jag först ordet till professor Olsson. Varsågod. Jag tänkte säga några ord om mig själv och min verksamhet. Jag är alltså 58 år gammal, född och uppvuxen i Bollnäs i Hälsingland. Och alltså för närvarande professor i nationalekonomi vid Uppsala universitet. Jag har upplevt 3 svenska universitet under min akademiska verksamhet. Jag gick grundutbildning och forskarutbildning uppe i Umeå. Var en tid vid Uppsala universitet och fick sedan en professur vid Handelshögskolan i Göteborg där jag tillbringade 4 år. Men de senaste dryga 10 åren så har jag varit i Uppsala. Vid sidan av min akademiska verksamhet så har jag haft ett antal olika uppdrag utanför akademin. Och jag tror att de viktigaste i det här sammanhanget och idag är att jag är en av 4 oberoende ekonomer i industrins ekonomiska råd. Vi är tillsatta av arbetsmarknadsparterna inom industrin och vi skriver rapporter på deras uppdrag. Bland annat inför avtalsrörelser kring den ekonomiska miljön som gäller inför förhandlingarna. Jag har varit med i det här rådet sedan starten och det är alltså 17 år, så det är en väldigt lång tid jag har varit med i den här verksamheten. Och hittills har jag upplevt 7 avtalsrörelser. Vid sidan av det så är jag sedan 7 år tillbaka ledamot av styrelsen för Arbetsförmedlingen. Och har där kommit i kontakt med alla
de arbetsmarknadspolitiska program som förmedlingen håller på med. Också fått en god inblick i det matchningsarbete som sker på arbetsmarknaden. Jag tänkte stanna där. Och då lämnar jag öppet för frågor. I det här rådet du sitter i, Industrins ekonomiska råd, så har ni kritiserat Riksbanken för att fokusera för mycket på finansiell stabilitet. Mm. Kan du utveckla lite hur det ska gå med? Nej, men det stämmer. Vi skrev en rapport som kom i slutet på våren, i början på sommaren. Där vi var bekymrade över det faktum att inflationsförväntningarna till och med på 5 års sikt hade sjunkit under 2%. Utifrån vår erfarenhet så är det så att inflationsförväntningar och inflationsmål är väldigt viktiga grundbultar inför avtalsförhandlingarna. Det bildar en bas utifrån där man kan förhandla. Och det är klart att när förväntningarna började sjunka under inflationsmålet så var vi bekymrade. Och jag står fortfarande idag för den rapporten och där vi skrev. Men det var ju också i ett givet penningpolitiskt sammanhang. Det har gått nu ett halvår och det har hänt en hel del med penningpolitiken under detta halvår. 2 kraftiga räntesänkningar bland annat. Jag vet inte vad mina andra kollegor i Industrins ekonomiska råd skulle säga, men min bedömning är att den oro som vi hade då för ett halvår sedan är mindre idag. Hur ser du på förhållandet med finansiell stabilitet och hushållsskulder och penningpolitiken? Som jag sa tidigare, jag har ju hållit på i rådet väldigt mycket med prisstabilitetsfrågorna och har inte hållit på så mycket med finansiell stabilitet. Så nu har jag några helger och januari månad på mig att gå in och väldigt noga gå igenom det material som finns och göra min egen bedömning kring de frågorna. Så jag ber att få återkomma vad gäller den punkten. Hur skulle du då recensera Riksbankens arbete de senaste 2 åren? Det är klart att vi skrev den här rapporten i våras. Där finns det ett omdöme. Jag står för de omdömena givet den tid som vi var i då. Sen vet vi att penningpolitiken har blivit mer expansiv därefter. Kan du påminna mig om vad du sa i våras då? Vi var ju bekymrad över att inflationsförväntningen hade sjunkit under 2% till och med på 5 års sikt, vilket antydde då att inflationsmålet på lång sikt kanske inte skulle uppnås. Och berodde det på den penningpolitik som Riksbanken förde eller på andra faktorer? Det beror på naturligtvis en omvärld, men det beror ju också på den penningpolitik man hade fört. Okej. Ja, varsågod. Jag tycker att du är högt. Ja, jag har tänkt att jag skulle få den frågan och mitt svar på den är att jag är Henry Olsson. Mikael Lundholm, jag noterade när jag gick igenom här att du har skrivit uppsatser tillsammans med Henry Olsson tidigare. På vilket sätt har det inverkat på ditt beslut? Det innebär att Henry och jag har arbetat i projekt tidigare på 90-talet och det innebär att jag känner ju till honom och det är så lite grann jag tolkar mitt mandat från alliansgrupperna i riksdagen att jag är disputerad nationalekonom och många av de personer som skulle kunna vara tänkbara här för ett direktionsuppdrag är personer som jag är bekant med på det ena eller andra sättet. Antingen som händer att vi har skrivit ihop eller att vi har varit kollegor, vi har varit doktorander ihop. Nästan alla, inte alla, men många är ju disputerade i nationalekonomi. Det innebär att jag har ganska god personkännedom. Varför var det så svårt att hitta en kvinna? Eller var det inte kanske viktigt i sammanhanget? Alltså, vi hade många namnförslag. Vi hade en handfull personer som vi gick vidare med. Det har funnits både män och kvinnor. Och sen fann vi att Henry Olsson var den som vi tyckte passade bäst i den här situationen. Vad var det som gjorde Henry Olsson till den person som passade bäst? Var det hans ämnesområdes expertis? Eller var... Ja. Det var just ämnet som, just det. Som var viktigt för er? Ja, vi tycker att det kommer att vara ett bra komplement till direktionen. Varför är just Henry Olssons
alltså det här ämnesområdet och som Henry är inne på, så viktigt för Riksbanken? Det handlar ju om att Riksbankens direktion är ju ganska stor, och det innebär att det kommer att finnas, så att säga, olika personer. Det behöver vara en bra balans. Och det gäller att hitta en person som passar in i direktionen och kan fungera väl i den. Sen så får man ju titta på de kompetensområden och så vidare. Och det är klart att olika kompetensområden skulle kunna vara gångbara. Jag tycker att kombinationen av Henry Olsson, hans karaktär, hans erfarenhet, hans forskningsområde och erfarenhet när det gäller då framförallt arbetsmarknaden har passat väl in. Har ni ställt några frågor om Henry Olssons syn på penningpolitik i samband med rekryteringen? Ja. Hur pass ingående har de varit? Vi tycker att det är väldigt viktigt att hitta en person som passar in i direktionen. Det ska vara högt i tak i direktionen. Man ska ha olika erfarenheter med sig in, och vi tycker att Henry Olsson är en sådan person. Vi har inte tagit honom just för att han har någon viss åsikt i någonting, utan det är kunskaper det handlar om och erfarenheter. Om jag får fortsätta där, alltså, som jag sa tidigare, det är viktigt med att det finns olika erfarenheter i direktionen. Och det innebär att direktionens ledamöter kommer att ha olika bedömningar. De här bedömningarna kan leda fram till att de kommer fram till samma slutsats när det gäller penningpolitiken. Och det kan vara så att de har skiljaktiga meningar. Men det är upp till direktionen att göra det. Det är inte vi som, så att säga, ska sitta och, så att säga, på remote kontrollera direktionen. Utan det är direktionen som självständigt ska fatta de här besluten. Och då gäller det att vi hittar, så att säga, rätt personer med en bra erfarenhet och en självständighet. Det har ju förekommit en diskussion tidigare då, under föregående fullmäktige, just när det gällde om det är legitimt av fullmäktige att ställa frågor om kandidater till direktionens syn på penningpolitik. Och det är det som föredrar min fråga. Men ni tycker att det är frågor som man mycket väl kan ställa? På hearingen igår så hade vi en mängd olika frågor, för ledamöterna är ju väldigt intresserade både av penningpolitik och annat, och vet väl att det handlar inte om att man får ge någon slags instruktioner. Men det är klart att det var spännande att höra Henry Olssons erfarenheter och åsikter. Ja, men det ger ju en möjlighet för er att påverka penningpolitikens innehåll ifall ni ställer den typen av frågor då och är medvetna om, så att säga, kandidaternas uppfattningar. Men fullmäktiges roll är att utse direktionsledamöter. Det är en av våra viktigaste uppgifter. Och det är klart att när vi fattar beslut om vilka som ska sitta i direktionen, det är klart att då kommer vi indirekt att påverka vilka beslut som kommer att fattas. Det är därför som den här processen måste vara noggrann och omsorgsfull. Men sen när vi har fattat vårt beslut, då tar ju, så att säga, vårt ansvar slut. Då ligger, så att säga, ansvaret och beslutanderätten kring penningpolitiken hos direktionen. Har det varit ett avgörande kriterium för er att hitta en kandidat ni kunde enas kring? Det har varit ett av kriterierna. Vi tycker det är bra. Hade ni kunnat enas med andra också? Eller? Ja, nu har vi kommit fram till Henry Olsson, men det har varit viktigt att vi har varit eniga. Ja. Ser ni det som har du varit aktiv i något parti eller haft några uttalade partipolitiska sympatier? Ja, jag var i min ungdom. Så var jag under två mandatperioder mellan 1979 och 1985, så satt jag i kulturnämnden i Umeå för Socialdemokraterna. Under den tiden var jag också ledamot av styrelsen för Norrlands Opera. Är du fortfarande för att lämna partiet eller? Jag är inte partipolitiskt aktiv idag. Och inte medlem i något parti då? Jo, jag är medlem i Socialdemokraterna. Mm. Sa du Umeå? Ja. Den här gången hade ni, det kanske ni alltid har, liksom rena personkriterier, alltså att man ska ha samarbetsförmåga, sociala kriterier som man har i alla grupper och ledarskapssammanhang och sånt där. Var det, med tanke på hur det har fungerat i direktionen de sista åren, har det vägt extra tungt eller? Vi vill ha en väl fungerande direktion med högt i taket. Ser ni det som ett misslyckande att ni inte hittade en kvinna trots allt? Du har tidigare sagt att det bästa vore om det fanns, eller att det vore en fördel om det blev en kvinna så att det var 3-3. Men ser ni det som ett misslyckande eller hur ser du på det? Eftersom 4-2 inte kan anses vara ojämställt, så tycker jag inte att man kan se det som ett misslyckande. Men nästa rekrytering så går det inte att ta... Om det hade varit 5-1 så hade det inte fungerat.
varken åt ena eller andra hållet. Hur har ni vägt in att det är ett sånt extremt läge som den nya ledamoten ska sättas in i sin nya funktion? Alltså att man delvis är ute på okänd mark, politiker och allt det här. Påverkar det kravprofilen någonting? Man kan ju tycka att penningpolitik till exempel är viktigt i det. Det ska alltid vara den bästa förstås. Det är ett väldigt viktigt uppdrag att vara ledamot av Riksbankens direktion, och det är därför en sån här process alltid måste vara omsorgsfull och noggrann. Så att det tror jag inte så att säga, det här läget vi befinner oss i, utan även om det hade varit så att säga ett mer normalt tillstånd, så hade det varit en omsorgsfull och noggrann process som hade behövts. Okay. Ser du några risker med den här expansiva penningpolitiken som Riksbanken för nu? Och det är även tal om andra åtgärder. Ser du några risker förknippade med sån expansiv penningpolitik? Det där är ju frågor som jag har anledning att fundera en hel del över framöver. Och jag skulle också vilja egentligen till februari, till det penningpolitiska mötet. Då måste jag vara klar med min uppfattning om vad jag tycker i de här frågorna. Men jag tänker ta den tid som behövs att fundera igenom detta noggrant. Det är viktigt att ta in mycket information, men också sätta sig ner och göra sin egen bedömning. Det är ju det egentligen som det här förtroendeuppdraget går ut på. Okej. Okay. Ser du några uttalade luckor i din profil liksom i övrigt som du känner att du måste inhämta nu snabbt för att förstå? Nej, jag tycker det är som alla andra frågor, att det handlar om att sätta sig in i material och fundera igenom saker och ting och noggrant. Och i den meningen är detta inte någon speciell situation. Den uppkommer, tycker jag, många gånger i min yrkesverksamhet, att jag måste gå in i ett nytt område, lära mig mer om det och göra min egen bedömning. Företrädaren var ju väldigt internationellt orienterad. Började vi, det blir en slagsida att ni inte har, med tanke på att det är så mycket om det internationella sammanhanget, andra centralbanker gör, hur finansmarknaden reagerar. Så den här förståelsen för den globala ekonomin, var kommer det in som kriterium? Och vilka står för den kompetensen? Jag skulle vilja säga att jag har nu hållit på med 17 år med industrins ekonomiska råd, och industrin är väl i högsta grad internationellt inriktad, och mycket av vårt arbete där har jag handlat om industrins internationella konkurrenskraft och den typen av frågeställningar. Så jag tycker inte att jag känner mig främmande för de frågorna. Vilka uppdrag lämnar du nu av de som finns här i meritförteckningen och vad kan du behålla? Ja, jag lämnar industrins ekonomiska råd, jag lämnar Arbetsförmedlingens styrelse, jag lämnar Uppsala universitets styrelse. Det finns några forskningsråd som jag är med i, bland annat Nordiska skattevetenskapliga forskningsrådet, som jag kan vara kvar i därför att det är rena forskningsuppdrag eller handlar om forskning. Får du höjd eller sänkt lön i och med att du byter jobb? Jag får höjd lön. Då så. Tackar vi så mycket.